Jag heter Nelly Bernsson och är en snart 13-årig tjej som bor på Tjörn tillsammans med min familj. Här har vi hästar och min ponny heter Elvis. Utöver hästarna tar min blogg upp mycket tid. Den är en av Sveriges mest lästa. I den här serien kommer ni få följa mitt liv. Jag är så roligast när jag är med mina vänner. När man är såklart flera stycken. Jag är helt oblyg och ganska galen. Så jag tycker jag om att lära känna nya människor. Ni kommer ta. Alltså, är inte ni hungriga? Jo. Jag är jättehungrig. Vad blir det för matens? Tacos. Men jag vill inte steka köttfärs. Jag vet inte, det kanske behöver grönsaker. Hä? Köttfärs känns. Nej, men ska vi köpa köttfärs? Jo, det blir bra. Det kommer. Nej, jag har inte. Okej, men nu går jag med. Ni kan bara hjälpa till att duka sen. Ja. Nej. En bra kompis enligt mig ska såklart vara snäll, schysst, rolig också. Eller ha bra humor, för det tycker jag alltid är kul. Men självklart att om man har någon konflikt med någon annan eller att man har jobbigt hemma eller vad som helst, att man bara inte mår bra, så får den ju självklart vara där och stötta, för det är alltid skönt att ha någon som kan pusha på en liksom. Så det här kommer att döda oss. Men Gira, varför tror du egentligen att vi två alltså passar så bra ihop? Vi klickar ju egentligen typ första gången träffades. Ja, jag vet inte egentligen, men det har väl med att göra att vi, alltså, vi har likadana personligheter. Båda tävlade på samma nivåer och vi träffades ofta på tävlingar och så. Mm. Jag tror det är mycket därför. Och vi har ju, alltså, vi är ju liksom likadana. Ja, du sa, för jag är ju ganska galen och sprallig och du är ju liksom helt över damp. Nu fick du väl skottat mat nästan. Mm, det är gott. Mm, jättegott. De kompisarna som du umgås med, när vi två inte umgås, vilka är de typ som mig i den här typen, är lite galen och sprallig, eller är det helt olika typer liksom? Alltså, egentligen så är det ju väldigt olika. Alltså, jag kan inte säga att jag har väldigt många vänner, men jag känner väldigt många. Och alla är nästan alltså olika. Jag vet inte, nej, de skiljer sig faktiskt rätt mycket från dig. Jag passar in med de flesta, så det är väl därför det har blivit så mycket olika. Men det är ju du också, Nelly. Du har ju 1000 vänner. Ja. Jag vet faktiskt inte hur många vänner jag har, men jag har några stycken vänner som jag vet i alla fall är äkta. Så att jag kan inte riktigt säga i siffror hur många de är, men de är äkta i alla fall och jag är oftast väldigt kul med dem. Och det är jag glad över. Ni kan ta ut detta och så glasen och så typ servett och så. Åh, gud, jag har tappat allting. Kom med en sak. Ja, vad ska jag? Att göra sån här, hur säger man? Guacamole. Ja! Oh my god. Kan du hjälpa mig med det? För jag vet inte hur man gör. Nej. Det är inte bra. Är det mest ridkompisar eller är det mest kompisar från skolan du brukar vara med? Alltså, jag umgås mest bara med äldre. Ah. Det är alltså, som typ er ålder. Ja, som jag märkt. Men jag tror att jag har kommit mest med de här med att jag umgås med äldre genom alltså, ridningen och tävlingar. Ja. Killa, kan du kolla på det här? Det där ser inte gott.
Jo. Alltså det ska ju vara typ mörkgrön. Sorry. Nej, det ska det inte vara, men det finns en bild på den någonstans. Ja, men typ mörkgrön. Men kan inte jag få en till avokado där då? Nej. Nej. Vi kör en dubbel sats här då. Mina vänner är ofta väldigt spralliga och glada. Och de är liksom min typ. De är alltid roliga att vara med. Och de har alltid nya idéer. Och hjälper mig oftast med bloggen också. Att de kan vara med i några inlägg. Eller att om jag ska ha någon bloggträff så är de alltid där och vill hänga på. Ja, det var snällt. Det är roligare att vara med en eller flera kompisar. Flera. Flera. Det beror på. Det blir mer äventyr då. Ja. Ja, men ska man typ till stan så är det ju skönare att bara vara med en. Mm. Men om man är så här så blir det ju mysigare med mycket folk. Mm. Man tappar ju bort varandra om man är för många. Ja, för många. Ja, men då har man i alla fall någon. Tre stycken. Erika, har du motsatt i sådana grejer här? Men klart jag har motsatt i allt man ska ha. Vad är det för rör? Vad är det för rör då? Bara ät och vara glad. Baka. Ska vi kolla på Titanic? Vad ska vi se då? Ska vi se Titanic? Mm. Jag kommer gråta. Jag kommer gråta så. Vi kommer inte ett badkar typ för att det förstör resgolvet. Är ni klara? Ja. Ska du gå och kolla på Titanic? Ja. För att bli vän med mig så behöver man inte göra så mycket mer än att vara trevlig, glad. Och bara vara väldigt ödmjuk, för det är mest sådana som jag sett mig vid.